morning. So I've been standing here so many times stressing the importance of increasing the support for Ukraine and putting more pressure on Russia. But the truth is that the support to Ukraine is not big enough, but the support to Russia is too big. So what do I mean by this? Then, since the full-scale invasion, the European countries and Europe has supported Ukraine with 187 billion euros. During the same period, we have imported Russian oil and gas to an amount of 201 billion euros. And then, if you add the other imports, then the total is 311 billion euros, meaning we end up on a negative support to Ukraine by 124 billion euros. Now, this is nothing but a disgrace. And now everyone is talking about the peace talks. And there will be no reasonable peace talks if we do not increase the support to Ukraine and the pressure on Russia. And one very good start would be to have the frozen assets used for the benefit of Ukraine. Thank you. Yes, but there are some so-called American-Russian peace plan for Ukraine, which was developed without Ukraine and the EU allegedly. There can be no peace without Ukraine, and Europe has to be at the table. And like I said, there are a lot of talks about different talks. And at the same time, Sweden only has 2 points in their plan. So it is support Ukraine and increase the pressure on Russia. And that is what we should focus on in order to be able to change the equation so that Russia will want to come to the table, because it's quite obvious that Russia is not willing to have serious peace talks. Minister, can a corruption scandal in Ukraine have effect to support? No, it shouldn't. It is very important to fight the corruption in Ukraine, and this is also important for their EU accession. It is good that these corruptions had been revealed, and it is of utmost importance that Ukraine keeps fighting corruption and also work towards a legal system that is in alignment with what is expected from them if they want to join the EU. Minister, the Middle East is also on the agenda today. What does the EU need to do to help in Gaza? The EU needs to support the rebuilding of Gaza and the peace plan that has now also been adopted by the Security Council, which is a very good step forward. It is still fragile, and we need to do everything we can to make sure that the ceasefire is kept. Sweden is contributing to EU Pol Corps. We also lead that, and we are the country that seconds the most number of people. You talked about the EU Corps and Sweden contributing, but there should be also a police training for Gaza and police officers. When should that happen, and what's your position? There are several details in this plan that need to be worked out, but the EU should be willing to contribute, and of course Sweden is willing to contribute too. Thank you. Now, this is extremely serious, and we have seen how Russia has escalated its hostile actions against European countries, and Poland has been hit very hard. I visited Monday to express our support, and the crucial thing is that we keep united and that we respond quickly. And there, of course, we need to also collaborate closely within the NATO, and I am glad that since the serious violation of Polish airspace, we have also taken up the Eastern Sentry, and Sweden is willing to contribute to that too. Thank you. Thank you. Just one question.
What they said. Hej! Nu får du nog ta ett steg lite tillbaka så vi tar skylten först. Så vi tar den. Som... Min lilla skylt. Ja. Så. Om vi börjar med den. Vad är ditt budskap? Att det är fullständigt bedrövligt att EU och europeiska länder inte bidrar mer till att stötta Ukraina, utan att faktum är att vi istället hamnar på ett negativt stöd om man drar av den totala importen från Ryssland. Man borde skämmas. Ska man se det här som ett inspel i den diskussion som nu förs om lån eller bidrag eller hur man ska stötta Ukraina framöver? Det får man gärna göra. Vi är inne i ett mycket kritiskt skede där vi måste fatta beslut om att i anspråk ta de frysta ryska tillgångarna till Ukrainas förmån. Och vi behöver ett beslut nu. Och skulle vi fatta ett sådant, ja då skulle vi ju hamna på ett positivt netto. Och det borde vi göra så fort som möjligt. Det är ju Belgien som framförallt som har hållit emot det här. Tycker ni också på i er krets? Eller hur agerar övriga EU mot Belgien för att få Belgien att gå med på det? Det gör vi, och jag tycker att de har legitima invändningar så tillvida att de behöver ha backning av EU och andra EU-medlemsstater för att känna sig trygga när det gäller att släppa de här tillgångarna. Det står för en mycket stor del av deras BNP. Och jag tycker att vi ska ställa upp så att de känner sig trygga med det här beslutet. Och jag kommer att träffa min belgiska kollega idag för att diskutera det. Mm. Parallellt så finns det uppgifter nu om en ny amerikansk-rysk fredsplan för Ukraina som dessutom låter som den innehåller en hel del landöverträdelser, att ryska ska vara officiellt språk i Ukraina och sånt. Hur ser du på det här? Är USA en allierad fortfarande i det här? USA är allierade och man ska komma ihåg att de här senaste åren, får jag väl säga, har det kommit olika rykten om olika planer, och hittills ska jag bara konstatera att det är viktigt att behålla fokus på att stötta Ukraina och att motverka Ryssland och att försvaga Ryssland. Det enda sättet egentligen att förändra ekvationen och säkerställa att Ryssland är villiga att diskutera en vapenvila och en fred på riktigt. För just nu ser vi inga som helst tecken på att Ryssland skulle vara villiga att göra det. En annan punkt i den här fredsplanen ska ju vara att Ukrainas militära förmåga skulle minska. Vad säger du om det? Återigen så har det kommit olika uppgifter som inte är verifierade. Jag konstaterar att ska man ha en vapenvila och en seriös diskussion om fred, då måste naturligtvis Ukraina vara med vid bordet och Europa måste också vara med. För det ni har sagt från EUs sida har ju framförallt varit att Ukraina, den största säkerhetsgarantin är ett starkt försvar från ukrainarna själva. Och jag är övertygad om att den dagen man når en överenskommelse om en vapenvila så måste Ukraina fortfarande ha ett starkt försvar för att avskräcka Ryssland från nya attacker. För vi vet precis vad Ryssland är gjord av. När det gäller stödet till Ukraina då, nu verkar det inte som att ni ska diskutera reparationslånet så att säga idag. Det är ju ändå bråttom, så borde det inte vara på agendan. Jag kommer naturligtvis att ta upp hur angeläget det är att vi kan fatta beslut om de frysta ryska tillgångarna, det så kallade reparationslånet. Och det kommer komma upp under vår Rysslands och Ukraina-punkt här idag. Sen ska ju beslut fattas på Europeiska rådet och det måste göras i december. Så för mig är det viktigt att framhålla hur bråttom det är. Mm. Det har kommit en del kritik mot att kommissionen la fram liksom de här 3 förslagen och att vissa har tyckt att man kanske borde bara lagt fram ett förslag, just det här då, lån med frysta ryska tillgångar. Kan du stämma in i den kritiken? Ja och nej. Jag tror att vi kommer behöva många olika finansieringsvägar för Ukraina framöver för att vi verkligen ska kunna få en långsiktig finansiering. Reparationslånen skulle ju kunna täcka behoven ungefär under 2 år. Jag vill att vi ska ha fokus på det nu för att det är bråttom, och ska vi överhuvudtaget kunna genomföra det här så behöver vi fatta ett beslut i december. Därför kommer jag också fokusera på det i mina argument idag. En annan punkt på agendan, Sudan. Vad vill du se från EUs sida? Vad kan EU göra för att agera mot det som händer i Sudan?
Vi måste sätta mer press, rikta mer sanktioner mot de som på olika sätt bidrar till krigsföringen och därmed också till det fruktansvärda lidande som vi ser hos den sudanesiska civilbefolkningen. Det liknar ingenting annat. Det är den värsta humanitära katastrofen i världen just nu. Och sanktioner mot vilka då? Är det ett land som har stöttat milisgruppen till exempel är ju Förenade Arabemiraten? Och där har ju EU redan riktat sanktioner mot ett antal företag för att de möjliggör krigsföringen. Men jag tänker mig också sanktioner mot parterna, till exempel mot RSF. Minister, Georgia not on agenda, but for us, for Georgian journalists, independent journalists, it's very crucial and important. How do you evaluate the situation in Georgia regarding daily repressive laws? We are extremely worried about the developments in Georgia, and they are very fast taking steps from an EU membership. And this is something that saddens me, and we are trying in every way to support the civilians who also work for democracy and the freedom of press, as we see this as urgent in Georgia. Thank you. Thank you.